Det blev en riktig sovmorgon för att vara jag. Efter att jag hade vaknat i soffan i natt och förflyttat mig in i sängen så tog jag en sovmorgon och sov ut så länge som jag behövde. Jag har ställt in långpasset också. Jag ställer in ett pass i taget, får vi se hur jag känner inför nästa. Jag hade nog kunnat genomföra långpasset, men jag tror att jag behöver vila ut ordentligt och ta det lugnt. Kommer även ställa in besöket i kyrkan. Tar en gudstjänst via radio eller på tv istället. Bara för att få vara hemma och vila så mycket som möjligt. Har bänkat mig framför tvn och kollat lite Dr. Phil och fortsätter. Men det som blev helgens projekt, det visste jag inte från början. Men att peta igång min gamla bärbara dator. Det börjar bli lite ordning på den nu. Hoppas jag blir klar idag.